Kristoffer. Oj! En liten passning in och bollen ligger. Ja, där är mål! Det är mål! Ja, jag ser inte vem det är härifrån. Det är lite bättre. Ja. Vi prövar så här ett tag, så vi ser om det börjar plinga i min telefon igen. Ja. Det går en jättefin boll framåt Brandt här. Nu var det kvitterat. Ja, vad synd där. Hade de någon chans att lyft. Jag förstår. Här kommer den. Istället med lyftet fram. Och den får han på den tåg i. Fint Kjellberg. Och gör han inga misstag heller. Ja, det går med hela vägen sen också. Där är en bra boll. Ja, en boll. Oj, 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 oj. Friläge. Och så gör man i ett friläge. Ja, inte mycket att snacka om. Stenhårt intill. Mörkdal går åt rätt håll, men får se en hel del utvisningar sista 6-7 minuterna. Mm. Hörna Djurgården då. Bryts av Kjellberg till Wikman. Studsar på mållinjen. Där är det kvitterat. Där är det kvitterat. Där är det kvitterat. Och nu är det alldeles för sent för Djurgårdens del att ta en timeout. Utan nu får man nog... Ja. Om vi inte får... Ja, det är klart, klart. Ett 4-3 mål. Ja. Jo, det får vi. Ja. Och nu är det alldeles för sent för Djurgårdens del att ta en timeout. Utan nu får man nog... Ja. Om vi inte får... Ja, det är klart, klart. Ett 4-3 mål. Ja. Jo, det får vi. Ja. Inte så mycket yta. Förbi Karlsson in i straffområdet. Håller i. Får iväg ett skott. Offside tar han där. Folkesson vill ha straff. Men han är sopren. Ja. Men det är... Oj! Örebro istället då. In i Djurgårdens straffområde. Ja. Bollen bakåt. Ny räddning av Mörkdal. Andra bollen. Den tar han också. Den tar han också. Snacka om att